tycker jag är helt fantastiskt med snö. Jag lämnar så mycket märken efter sig. Det kan man säga då. Skogsfåglar och spela. Ja, men det är ett fantastiskt land, det kan man säga något annat. Elsa! Hej! Kolla! Vad ska bli av dig, man tror? Med pappa och Blixten. Ja, får se. Kan säkert bli bra.